33 no, 36 matte 2b matte 2bc och 33 orton i matte 2c. M som är 2,5. 2,5 och negativ 4,5. Det är någonstans här. Där. Mitt emellan där. Är mittpunkten på sträckan AB. Här är M, ser vi. Koordinaterna för punkten A är negativ 3, 2. Här är den. Sen bestämt punkten B's koordinater. Det är den som vi skulle leta efter. B's koordinater. Den här är negativ 3 och 2. Och den här är 2,5. Och negativ 4,5. Den här är vår linje då. Som skulle fortsätta långt, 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 långt ner där. Det är den som någonstans här är B. Där nere. Det är den som vi skulle leta efter. Kom ihåg att koordinaten för en mittpunkt är. Vi har xm och y sub m. Som motsvarar x sub 1. Adderar med x sub 2, dividerar med 2 och y sub 1 plus y sub 2 dividerar med 2. Så om vi pratar på x sub b då, x sub b, x sub m är lika med. Vi kallar x sub 1 a, säger vi, adderar med x sub b, nej, x. Dividerat med 2. X sub m är 2,5. Är lika med. X sub a är negativ 3. Adderar med x sub b. Dividerat med 2. Multiplicerar båda led med 2. Så har vi 5 är lika med. Negativ 3. Adderar med x sub b. Den här är 1 blir det. Adderar båda led med 3. Plus 3 där. Ja. Så har ni 8 är lika med x sub b. Så har vi b där nu då som ni ser här. Så har vi 8 där. Och det nästa är x sub i. Nej, i sub m. Förlåt, x sub i. Ja, så kan det vara. I sub m är lika med i sub a. Adderar med y sub b. Dividerar med 2. Y sub m är negativ 4,5. Det här är x sub m. Det här är y sub m. Och ni förstår kanske redan. Ni förstod redan det. Är lika med y sub a. Den här är y sub a. Sub a. Här har vi 2. Adderar med y sub b. Dividerar med 2. Multiplicerar vi båda led med 2. Så den här blir 1. Lika med 2. Adderar med y sub b. Negativ 9. Adderar båda led med. Subtraherar båda led med 2. Minus 2 där. Så negativ 11. Är lika med y sub b. Så här är negativ 11. Så 8 negativ 11 är det. Koordinaten på B-punkten.